Hjälp och välkomna ska du ha till en ny video på min kanal igen. Yes, i den här videon blir det så ska jag laga mat. Yes, så är det. Nu kör vi. Del 1. Får vi se om det är mer uppstånd. Så, nu lagar jag köttbulle. Nu stekar jag köttbulle. Yes, nu ska vi se. Jag får förut om det blir så. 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 Nu ska de bara fräsa och så blir de bättre. Yes, vi ses i nästa del. Ja. Yes, då ska vi vända köttbullen. Så stänger vi av. Där. Så sätter vi där. Så ser det bra ut. Fantastiskt. Ja, men laga mat-videon det. Kommentera om ni vill ha fler sådana videor där jag lagar mat igen. Det skulle vara kul att veta. Men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera och tumma upp så minns nästa video. Ha det bäst. Hej!